betungande och jobbigt att göra golfskolan. Ja, speciellt i det här vädret. Kallt och blåsigt och tidiga morgnar. Och... Men det blir ganska bra, tror jag. Jag tror det blir jättebra. Caroline är ny. Madde är ju, nej, Madde är ju erfaren. Tempo och du? Ja, det är mycket vinklar. Mycket vinklar, mycket lite teknik. Siffror. En del siffror. Tror vi bra. Men nu måste vi åka till ett annat tid. Välkomna till golfskolan 2014.